Idag ska tre grupper arbeta tillsammans i olika steg för att lösa matematiska problem, helt utan matteboken. De tre grupperna kommer att få använda olika strategier för problemlösning. En bil kör till er Mora till Sala. Dit kör bilen i 60 km per timme. På hemvägen kör bilen dubbelt så fort. Vad är medelhastigheten? När man ställs inför ett matteproblem så gäller det att vara lugn och systematisk för att få fram en lösning. Men ibland kan det också vara bra att hitta på nya sätt att lösa en uppgift på. Om man till exempel ritar en bild av problemet så kan man se det utifrån ett nytt perspektiv. Grupp 2 ska nu försöka lösa uppgiften med den målade bilden som underlag. Därefter ska de själva skapa ett liknande problem som grupp 3 ska lösa. Martin cyklar till skolan i uppförsbacke. Att skapa ett eget matteproblem är ett utmärkt sätt för att öka förståelsen för varför någonting fungerar som det gör. Då övar du dig på att förstå själva grunden som problemet är uppbyggt kring och kan lättare hänga med i liknande exempel. Grupp 3 ska nu försöka lösa uppgiften som den förra gruppen kommit på. De ska även hitta på ett fel som man skulle kunna göra i uträkningen. Vi skulle kunna räkna ut medelvärdet. Vi kan prova att göra det så ser vi om det blir mer rimligt. Att göra ett medvetet fel kan faktiskt vara en lika stor utmaning som att göra en egen uppgift. För att räkna fel så behöver man oftast också först kunna räkna rätt. Du måste förstå varje moment för att veta var och vad som kan gå snett. Grupp 1 ska nu hitta det konstruerade felet och försöka lösa uppgiften. Genom att felsöka övar man sig att steg för steg granska en beräkning och ställa frågor. Det spelar ingen roll om det är ett konstruerat fel eller en egen uträkning. Vad är det som har gått fel? Efter en stund kom vi på att de hade räknat ut medelvärdet istället för medelhastigheten. Då skruvar 15 km i timmen där. Så. När du sitter med ett problem framför dig kan du testa de här tipsen. När du löser ett matteproblem är det bra att vara lugn och systematisk istället för att stressa fram en lösning och kanske behöva gå tillbaka om det blir fel. Se om du kan hitta andra sätt för att lösa uppgiften. Rita en bild av problemet. Då kanske du kan se det från ett nytt perspektiv. Genom att göra en liknande uppgift så övar du dig på att förstå själva grunden som problemet är uppbyggt kring. Ta också för vana att felsöka problemet. Det ökar din förståelse för vad som kan gå snett i en framtida uträkning. Se den spattiga haren, hur den jäktar, gissar, studsar och springer.